Vi vet att 70-talet blir den möjliga förintelsens decennium. Lagren av kärnvapen räcker till för att utplåna allt mänskligt liv och allt vad människan skapat på jorden. Och de biologiska och kemiska vapnen är billigare att framställa och ännu effektivare. Vi vet vidare att 70-talet för många blir svältens årtionde. Det finns idag flera hungriga munnar att mätta än någonsin tidigare i historien. Vi vet också att 70-talet blir förstörelsens decennium. Exploateringen av naturtillgångarna, föroreningarna av vatten och luft, förstöringen av livsmiljön fortgår världen över i ökande takt. Vi vet att 70-talet kan bli våldets årtionde. I många former och av många orsaker. Mellan nationer, inom nationer och mellan människor. Nej, men vi måste ta våra åsikter, va? Eller hur? Han har ju tagit sin åsikt. Jag har ju tagit min åsikt, men du accepterar inte min åsikt. Därför att du är en annan människa och du har din åsikt. Ja. Du är enkelriktad på det viset. Vad tror du ifall du fått en tusenlapp? Vad hade du gjort med tusenlappen? För... Då hade jag ordnat mig ett arbete och en bostad. Är du säker på det? Ja. Så jag hade känt att här har jag mitt. Mitt? Ja, alla måste ha sin fot att stå på. Det går inte här. Det beror väl mycket på om man har ett eget. Tror du att den skiten tusenlapp hade gjort att du ändrade ditt liv? Ja. Nej. Jo, jag kommer automatiskt inte andra människor på ett annat sätt. Nej. Jo. Ja, men ni söker upp era gamla kompisar i alla fall. Ni har ju kvar dem, va? Nej, men de dras till mig, va? Nej. Det är inte rätt som du gör nu. Släpper ut med 75 kronor på ticket. Nej, då tänker man. De här räcker inget i alla fall. Utan... Jag tar med en fylla, sen får det gå hur det vill, va? Jag tar med en fylla, eller tänder på så jag vågar ut och bryta. Jag tycker vi ska gå dit ner och se bakgrunden på allting innan vi yttrar oss. Det är därför jag tycker att så många människor ska vara stumma i vissa situationer. Om man ska prata om Sverige så är det ett jävla bra land i och för sig, det är absolut. Jag menar, man kunde vara född vad fan som helst och haft det mycket, mycket, mycket sämre, va? Så att det ska, egentligen ska vi vara jävligt, jävligt tacksamma. Men just därför, så förbannade, det är just därför att man blir så, blir så jävligt mycket jävelskap också. Titta på högtalet, folk går snurrade va, runt bara med knark va. De är helt baktända och jävla va. Ja, men det är sant. Det är psykos. De har det mycket, mycket sämre materiellt. Det är psykos alltså. Men de är mycket lyckligare. Det är kärleken vi söker. Inte massa jävla materiella ting. Jag var borta i supermäcka nu va? Tre dagar. Och så gick jag ner till kuratorn, hur man kallar sig, här nere. Och ville prata med henne och fråga vad fan ska jag göra? Ska jag verkligen... Hur fan ska jag göra? Ska jag åka hem? Ring hem till min fru för att jag är för feg för att ringa själv. Så där va? Och... Ja visst, fan, de sprang en massa folk där. Jag fick ingen hjälp på det viset. Och det är så, som jag tycker är så hemskt, va. Man sitter i ett helt alternativhus och inte får någon hjälp. Därför att det är för komplicerat. Allting är för komplicerat, va. Stämmer det? Jag tycker alla ska ta hand om varandra. Det kvittar om vi inte känner den andra människan, så ska vi ta hand. Försöka att hjälpa den andra människan. Det är just det. Hur ska det? Det är dit vi ska komma, tycker jag. Ja, och ta hand om mig. Ja, det gör jag. Jag vet inte riktigt vad jag ska svara på. Ta hand om. Och ta hand om mig. Jag tar hand om honom nu, liksom. Ja, det är det du har med. Jag liksom känner henne, kan snacka med mig. Hon tänker inte det. Är ni aldrig arga på den? Nej, vad ska jag göra det? Vi har inte känt varandra så länge. Hon är här uppe och han är skiten alltså. Ja, visst. Ja. Ändå så ställer hon upp, det tycker jag är väldigt fint. Fast hon inte vet någonting om... Ja, hon vet att han har suttit inne och så, men...
Hon vet inte hur det är om man riktigt ner i skiten. Det måste jag säga. Fast hon har kanske har varit olycklig på sitt sätt. Tycker ni ändå inte att börja röra på sig? Hur då menar du? Jo, det... Ja, men det här huset, till exempel. Ja, det är klart. Eller alla de här jävla ungdomsorganisationerna som springer runt och kastar ägg och demonstrerar. Ja. Det är inte jävla fest, ja, men, på det. Ja, bara det är inte en engångs... Ja, men det är det ju inte. De håller ju igång dygnet runt, år efter år. Det är massa jävla ungdomar som kommer ihop sig och gör grejer tillsammans. Och det kanske inte leder till någonting direkt praktiskt resultat. De stoppar inte krigen, men de får träffa varandra och lära sig umgås med varandra på ett sätt som jag inte tror att våra föräldrar fick göra. Far till Köpenhamn, va? Ja, men... Far till Köpenhamn ute på kontinenten, var som helst. Det ligger 75 stycken gatukrogar, va? Gatukaféer i rad. Där det liksom är inne att man går på kafé, man går på krog och där träffar man folk. Mm. Alltså, vem fan går på krogen här i Sverige för att träffa folk? Titta här nere, vi sitter bord. Så man måste sätta sig med ryggen åt alla andra. Det bottnar i allting. Kontaktsvårigheter. Både, det är liksom allt. Men det handlar ju om mycket andra grejer, så här va, man blir pensionerad, plötsligt ut med dig. Får inte du vara med längre, gå och sätt dig och spela fi och lägg patient. Ja, varför ska man, jag menar, okej, det finns många gamla, särskilt de som alltså var med förr i världen, som verkligen har slitit ut sig, de behöver säkert vila sig. Men varför ska de knuffas undan, sätta sig här, sitter jag skåp, där sätter vi de gamla, här sätter vi spädbarnen, här sätter vi de medelålders. Nu är man ju för gammal snart, man är 40 alltså. Nej, vi vill inte ha sådär gamla människor i våra företag. Vi ska ha unga, friska människor. Män med go och framåtanda alltså, va? Har du någon gamling som lever i släkt? Ja, min farfar har jag. Vad gör du åt honom? Ingenting, för han klarar sig mycket bättre än vad jag gör. Vem som helst som går in på ett diskotek blir inte accepterad. Man måste se ut på ett visst sätt. Ser man inte ut på detta sätt, då sitter man där i sitt hörn. Okej, ger man då efter förtrycket och klär sig på ett annat sätt och kör en annan stil än den som är ens egen, då blir man plötsligt accepterad, va? Man måste alltså förställa sig först för att få kontakt med människor, den första kontakten. Sen kan man öppna sig själv, va? Och det är det jag vänder mig mot, för det, alla människor kan... Ja, men det är ändå bara en viss kategori av människor. Alltså, det finns ju massa, det kryllar ju av en massa andra människor i det här samhället som inte går på diskotek, va? Och som har precis samma inställning som du. Vill, om du, okej, söker du kontakt med de här människorna? Ja, men eftersom det är nästan de enda ställena här i stan som man kan få nu. Men det finns ju olika slags diskotek med olika miljö och olika kläser. Man kanske kan välja. Jag menar, ungdomsgårdar har ju ett slags diskotek och studenter har sina sorter, och sen finns det mera, jag ska kalla, societetsbetonat. Ja, men det är det som är så hemskt, ja, att det ska vara så. Ja. Varför kan inte folk träffas var som helst och när som helst och bara vara människor? Varför måste man ha de här nedrattityderna för? Men, man måste, i min situation så måste man ju finna sig integrerad i samhället, va. Man vill gärna inte ha den här överbeskyddarmentaliteten av människor. Man vill i det längsta möjliga klara sig själv, va. Det är klart att ser en människa att man har svårt, många kommer fram.
Men många, speciellt ungdomar, lämnar med slentrian tills man ber dem om hjälp. Och jag tycker nog att det är den rätta vägen. Att man ska själv ha den möjligheten att tala om att nu är jag i behov av hjälp. Det är mycket i det. Ja, alltså, det beror på liksom kommunikation. Folk vet inte liksom hur en handikappad känner, hur den reagerar. De har aldrig fått liksom lära sig det eller så komma i kontakt med en handikappad till exempel. Varför ska man skilja på synliga och osynliga handikapp här? Jag menar, alla är ju mer eller mindre handikappade. De behöver en form av hjälp i sitt handikapp. Är det ett synligt handikapp så ska man helt plötsligt ta det som självklart att det en människa ska hjälpa till. Men om en människa går och gråter på gatan och har psykiska besvär så ska man inte gå fram och hjälpa den. Det går väl att dölja bättre. Vi har väl alltid försökt dölja våra brister. Men en fysiskt handikapp, den är inte så lätt att dölja. Den måste man gå med. Jag kan inte låta bli att reagera över detta att man ska vara rädd för att be om hjälp. Varför är man rädd för det? Varför? Tror man att folk ska klappa till en eller göra en illa? Man kanske är rädd för att någon ska liksom börja se ner på en, betrakta en som liksom göra en illa, mindre. Ja. Krig mellan två eller flera människor, alltså. Det kommer alltid att existera. Och vi är ett behov av något slag av det, alltså. Vi har en aggressivitet inom oss som vi måste få utlopp för. Okej, vi behöver utlopp för aggressioner, men det behöver inte leda till att vi slår varandra för det. Det finns olika sätt att få utlopp för sina aggressioner. Det räcker med att du går till dig själv för att se hur svårt det är att verkligen förstå en annan människa i en sån situation. Vi har aldrig fått någon lärdom om det. Vi vet så ruskigt lite om hur människan fungerar. Det är inget som man kan få lärdom om. Man får ju bara inse att människan är sådan, alltså. Visst får man lärdom om det vi har läst här. Om du blixtrar till mot en människa och blir arg, alltså. Om man kunde lära sig att lämna rummet och dunka näven i väggen och sen komma in igen. För det är ofta vad som behövs, alltså. Jag brukar göra det ibland, alltså. Vi bör få mycket mer information om andra människor, om utlänningar som kommer till Sverige till exempel. Vi har väldigt svårt att när det kommer en utlänning till Sverige, att liksom acceptera att den där har ett annat kulturmönster. Men sen har vi också alltid lärt oss att det finns gränser. Det här är vårt lilla Sverige och så gränsar vi till Norge och så till Finland och till Danmark och söder och sen finns det längre bort andra länder. Vi har aldrig lärt oss i skolan eller någonstans egentligen, va? Att alla människor är lika och att vi borde leva tillsammans på denna jord i fred. Det är inpräntat i oss, va? Att det där är en människa som inte är svensk, han är utlänning. Om vad det gäller det så tror jag att vi kommer att ta en annan, helt annan ståndpunkt. Speciellt de ungdomar som växer upp nu verkar förstå andra människor från andra länder bättre än vad vi gör. Kan man ju hoppas på att de liksom kunde få uppleva glädjen i att ge, va? Det är ju en jättegrej. Tänk vad glad man är när man har gett utan alltså på något sätt att skryta, va? Men kan jag ge dig ett paket cigaretter om du inte har eller du står utan tofflor eller något? Det är ju väl kul att kunna hjälpa en kompis.
Och det är där vi har grunden, tror jag, till all medmänsklighet överhuvudtaget. Jag tror inte att man kan öka givmildheten, så att säga, hos det svenska folket, utan man måste ta ut alltså skattevägen. Över hela världen växer idag en allt starkare rörelse. Vi ska ha förhandlingsrätt! Vi ska ha förhandlingsrätt! Vi ska ha förhandlingsrätt! Vi vet varför. Dessa herrar har aldrig entydigt ställt sig på folkens sida. Men här har det svenska folkets uppvaknande och solidaritet med Vietnams folk tvingat det skenbart stöd åt folket. Det är gången som kyrkan, eller oftast när kyrkan talar om skapelsen, eller om att rädda vår jord, va? Då säger de som så: ja, ni, vi fick ansvaret över jorden. Vi misslyckades. Gud gav oss för stor frihet. Amen. Och sen så liksom kommer inte förslaget, hörrni, vi skulle alltid försöka rädda vår jord. Men dit hem kommer inte kyrkan så ofta. Varför har vi då ett sådant samhälle som vi har här bland ungdomar? Varför är vi inte mera tillsammans? Varför ska vi behöva gå på? Varför ska vi behöva gå? Det är bara för att alla är rädda för varandra, helt enkelt. Inget annat. Rädslan för andra människor. Och kommer det fortsätta som det gör nu, så kommer alla människor slå varandra på käften, ja, så fort de träffas. Om det inte blir någon ändring i det här, så kommer varandra, vi kommer att förinta varandra, alltså. Vi kommer att döda en människa fort vi ser henne på gatan, helt enkelt. Utav rädsla att inte den människan ska döda oss eller sig själv. Ja, det vi snackar om. Där har vi varför det blir som du vill. Varför har vi blivit rädda? Ja, just det.